Nej, du får filma så här. Ja, inte lika mycket som Sunna. Mia känns det som tryggare än Sunna just nu. Mia är tryggare. Mio! Jag tror det är första gången som jag trott att jag skulle ramla av Sunna. Nej, hon drog som ställde sig upp i varje steg så här. Hon... Ja. Verkar Mio vara kul? Nej. Jo, nu gör det. Kolla nu. Gör han det? Nej. Han ser stel ut bak tror jag. Det här är nog första och sista gången jag rider Sunna utan nosgrimma.